hoppas allt är bra med dig när du får det här brevet. Jag vet inte hur jag ska berätta det här, eftersom jag har lovat att det inte ska bli något mer strul med mig. Jag har verkligen försökt och gjort mitt bästa, och jag är ledsen att behöva säga det här. Det var mitt i rusningstiden. Det var packat med folk och jag gick ner för trapporna vid Slussen. Då den här gubben tar tag i min häck och så säger han: vad kostar en sån här sexy liten rumpa? Och så lägger han av ett asgarv, tittar på sin polare, tar upp plånboken och synar mig uppifrån och ner. Okej, det är inte hela världen, det händer lite då och då. Men jag kände att jag hade fått nog, så jag vände mig om och tittade honom i ögonen. Mamma, jag kunde inte bara stå där och inte göra någonting. Så jag tog honom i kragen och jag knäade han i magen. Jag tog tag bakom nacken och jag skallade han i backen. Han höll händerna för ballen så jag sparkade han i skallen. Han låg där på rygg och jag sa: fan vad du är snygg. Hur sexy är jag nu, motherfucker? Polisen kom, släppte tag i mig. Någon slog mig med batongen fast jag låg helt still. Knuffade in mig i pikén, bad mig hålla käften fast jag var helt tyst. De satt mig i en cell och sen kom förhöret och de frågade mig: hur gick det till? Mamma, jag var tvungen att berätta. Jag tog honom i kragen och jag knäade han i magen. Jag tog tag bakom nacken och jag skallade han i backen. Han höll händerna för ballen så jag sparkade han i skallen. Han låg där på rygg och jag sa: fan vad du är snygg. Hur sexig är jag nu? Motherfucker. Hur sexig är jag nu?